sexan är låst. Man måste ta kol för att komma dit. Nu hör jag. Hey, you can do it. Nej. Så. 74 NF 8064. OTCN 2 är där. Ska prova så kan jag göra också. Nudge mode. Exakt. Påminner om, det här verkar vara, ni är någon typisk kunder och det här, 2-3 på en gång. Så du? 1-2-3. Ja. Det är väl kunder. Nej, det är inte. 4. Men jag fanns nog tröttat 4. Det är match som har björkt och sånt. Jag kan bara göra ner under på folk. 5. Sen så trycker jag någon, nej, sexan är också. Ja, tryckte på gården tydligen. Det går ganska fort när jag kommer ner snart. Ja. Synd att det är min kamera, tycker jag. Sett. Nu. Nu är det någon som jävla för oss. Det här är ren jävelskap, tycker du det här? Det är väl att den här är väl använd bara. Sade du? Den är väl använd. Nu kommer den. Nu kan jag få det också. Tom. Bra. Håll den öppen. För testa match mode. Ja. Kan vi kolla här först. Vilken tålamod. Det ska vara. Hissen avstängd. Har du gått sönder eller? Vi stängde av. Kolla. Kom då. Nej, nu gick den. Du ser.